idag står vi faktiskt här alla tre ute i blåsten och vaknar till ordentligt. Ja, det är riktigt så här wake up call med kalla vindar. Exakt. Jag tänker att vi behöver faktiskt börja för att vi glömde bort att lägga ut i fredags. Ja, vi får ju be lite om ursäkt här. Det är mycket att göra, så att vi glömde bort. Och det kan ju faktiskt hända även de bästa, tänkte jag säga. Det kan ju hända alla att man glömmer saker. Precis. Och jag tänker lite grann så här. De går ju faktiskt snart på sommarlov. Mm. Och nästa måndag den 5:e så är det många av er som har studiedag. Och sen så är vi faktiskt inne på lovveckan. Ja, därefter. Precis. Så att det här blir ju vårt sista uppdrag inför sommaren. Tråkigt nog. Ja, det känns det är lite konstigt, tråkigt, men... Det är sådär, då får vi vila upp oss lite och komma tillbaka ännu piggare och gladare till hösten här. Mm. Och då kommer det vara lite annorlunda. Precis. Det kan vara ett lite annorlunda upplägg på de här kompisuppdragen och det kan vara så att det kan komma i andra kanaler. Så man lär ju hålla koll både på våra kanaler på I en bra start och i Brynäs IFs kanaler. Ja. Så, håll utkik när det börjar närma sig skolstart och där i augusti så kommer det hända mycket roligt kan man säga. Absolut. Utan att lova för mycket så händer det mycket kul. Mycket spännande. Mm. Som är under planering just nu. Ja, jag är med. Därför vi glömde bort allt. Det var därför det hamnade mellan stolarna. Ja. Så att vi får väl säga trevlig sommar då, ha ett roligt sommarlov. Mm. Ja. Hoppas att vi träffar på många av er på sommarlovet ute på stranden eller på fotbollsplanen eller någonting. Verkligen. Ja, och ha världens bästa sommar så ses vi till hösten igen. Jajamän. Ha det bra. Hej då.